Hej älskling, du, kan inte du sticka till Coop och köpa det ekologiska? Jag är i skogen här, det är bara blåbär och lingon här. Och mossa har de ju också i för sig hemma. De har ju allt det, vet du. Perfekt, tack. Då tar jag bären och tar det resten. Bra, puss, vi ses sen. Mm. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! Hej! Eko! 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 Logiskt! Logiskt! Eko! Logiskt! Logiskt!